Den här är lite sorglig. Sådär. Men ändå. Jag ville älska högre. Till ansikten av vit sten som skrattar från husen längs kanalen. I ett vardagsrum som vi kallar salong. Med högt i tak. Under dig och dina kristallkronor. Det handlar inte om rikedom. Bara god smak. Från sekelskiftet med dammiga kärleksförklaringar. Som såg alldeles nya ut i ljuset från Paris. Och drömmar om vanliga onsdagsmorgnar. Jag ville älska högre. Gro bebis i min mage istället för inte ens en katt. Du kunde skymfa min fönsterkarm med blommor. Jag skulle inte protestera. Med dina gourmandpiruetter över frukosten med pannkakor och bacon. Du kunde steka, whatever. Jag skulle inte protestera. Vi kunde gå i terapi för din rädsla inför tillsammans. Jag kunde fortsätta träffa min älskare vid sidan av så att du aldrig skulle tro att du betydde allt för mig. Jag kunde strunta i att säga ordet framtid. Om du kunde strunta i att säga jag vet inte. Vi kunde vakna, dimmiga i kanterna fast klara. Som konturer av vit sten, skrattande. Jag ville älska högre. Och nära och brista i takt med dig. Säga, ser du hur våra kroppar vet? Men om vi kunde prata sansat, sa du. Med öppen handflata, inte skrika. Här är dåtiden som bevis. Och se, inga kramar är längre av betydelse för nej. Nej, du kunde konsten att eka. Humma varningar eller blinkande röda. Du kunde peka på farliga strukturer och känslor. Gör ont, så väck inte det döda. Jag kunde nicka. Begrip då. Det är så fånigt av mig att tro. Du kunde amputera min bebis istället för inte ens en katt. Och vissna mina söndagspromenader. Det finns inga vita skrattande ansikten i sten, sa du. Jag ser ingen kanal. Du kunde vända dig om i ett smekande drag. Och med ryggen fri sparka på vattenfallet. Komprimera allt till det var inget. Och i fönsterkarmen är livet alldeles som vanligt. Jag ska älska igen när detta är över. Jag ska älska igen när detta är över. Jag ska älska igen. När detta är över. Tack så mycket. Man är så korta poeter. Jag ska göra lite snabbt.